Jag ska be att... Ja, visst, ja. Ja, det vill säga, jag har börjat köra med pantomimteater. Fast det kan jag ju inte fordra att ni ska kunna begripa när jag inte får tala om det först. För sig tala, det får man inte från de där ormmänniskorna, utan man ska liksom röra till det med kroppen så här, vad man vill ha sagt. Men om jag uttrycker mig så här: jag kommer... Jag ska pröva först. Ni tjuvlyssnar väl inte? Hur fan säger man kanske? Ni förstår, det är just det fina med pantomim, att man ska hålla truten när man talar. Tipset det fick jag av en vänlig tidning som efter en av mina Hamlet-föreställningar bland annat skrev: och skulle Fnyckströms diktion lämpa sig ypperligt för pantomimteater? Och det är klart att man blir glad för sån uppmuntran. Så jag tog och skickade efter en sån här mimafonkurs. Men det måtte ha varit något fel på min grammofon, för det hördes ingenting. Det var bara en röst som sa: första lektionen, och så blev det tyst i 5 minuter. Andra lektionen, och så var det tyst igen. Så då tog jag sparken och åkte ner ifrån Hagbrefors och tog en specialkurs hos specialisten på pantomim, den här fransländaren de Croix. Och får han säga det själv, så gick det riktigt bra. Och det får han ju. Ja, han höll väldigt styvt på att man skulle använda sig av kroppen för att uttrycka sig på scen. Men det här att använda sig av kroppen, det är ju faktiskt, har jag hört, det äldsta yrket i världen. Så det var då ingen nyhet direkt. Ja, och så är det här med vitansiktet här. Det är inte för att man ska se dum ut, för det gör man ju. Utan det är för att jag har sin särskilda betydelse. Nu hade jag bråttom när jag skulle sminka mig kväll, men jag menar, ska man ha ett bra vitansikte, då ska man ha 3 delar zinkvitt. Och så ska man ha 2 delar linolja. Men sen ska man också ha en hel del torkmedel. Och det var det jag glömde. Då blir det liksom smetigt i ansiktet. Inom facket så kallar vi det för att göra blamage blanc. Första dagen på den där kursen, då fick vi lära oss att sitta stilla. Vi började med det 9 på morgonen och höll på till 6. Då fick alla gå hem. Utom jag som fick sitta kvar. Och redan andra dagen så fick vi börja sluta tala. Men sen då 3:e dagen, då fick vi minsann lära oss att vi fanns till. Vi började med det 10 och höll på till 5. Och sen efter en veckas grundläggande arbete, då fick vi börja med de riktigt svåra sakerna. Vi fick lära oss stå på tå, böja oss åt sidan, slå vad. Vi fick lära oss att sätta oss på tvären. Och kanske det svåraste av allt, att betala kursavgiften. En av de roligaste uppgifterna under den här kursen, det var att lära sig sitta inne med en hemlighet. Det var roligt att se vilka hemligheter man kunde få till. En av mina kurskamrater, han var så bra så han fick sitta inne 1/2 år för sin hemlighet. Han rörde sig visst om Ostkustens marindistrikt eller vad det var. På det provet hade jag bara en liten hemlighet. Jag kallade den förhållande till gift dam. Men jag fick bara B-. Måtte ha varit någon jävel som har skvallrat. Ja, det är klart. Så här i början är det många som står oförstående för det här yrket. Men får man då lite uppmuntran, då blir man glad. Som när jag hade mitt första egentliga solistframträdande. Det var förresten på järnhandlarnas jubileumsfest.
Då hade jag specialkomponerat en pantomim som jag kallade En vingmutters lidande. Det blev mycket applåder. Efteråt kom högsta direktören fram och tog mig i hand och sa uppriktigt: "Nå fan, har ni en skruv lös något annat?" Ja, det är inget skryt, för det sa han. Och ändå kände jag mig lite ur gängorna den kvällen. Och hör ni, likadant var... Vänta ett tag nu, va? Jag bara sa åt Algot att sätta på kaffe i logen. Och nu ska ni få se hur det går till att uttrycka sig enbart genom rörelser. Och då ska jag få börja med avsky. Jag ska bara hatcha fötterna. Hör ni på raden eller ska jag tala högre? Och så följer: kom hit att kalla någon till sig. Menar du mig? Håll ju på med en uppvisning. Ja. Jag skulle alltså visa publiken: kom hit att kalla någon till sig. Vad är det nu då? Det var då fan. Ja, det står det nu. Just inte fyra gånger. Det är mest okonstnärliga Jo som har stått bakom en scen. Så ska jag visa hur man kan förstärka uttrycket kom hit till: skynda hit. Nej, nu jävlar. Då kommer jag ihåg det till nästa gång. Och du, och så följer: cyklande herre punkterar. Jag bara går och hämta cykeln. Och så följer: batalj i mörker. Denna pantomim är livsfarlig att utföra, då hela pantomimen kommer att utföras i fullständigt mörker och under resning av livsfarliga vapen. Jag kommer där att utsätta mig för oerhörda risker. Tänk om jag här i mörkret här går på de här vassa kanterna här. Det är vassa kanter här. Jag kan falla omkull, jag kan slå igenom. Hör ni, tänk bara på om jag skulle ramla ner i orkesterdiket. Det har bara inte tänkt på. Och tänk bara om ni kan väl tänka lite själva också. Nu går jag hämta livsfarliga vapen. Färdig! Kontakt! Kontakt! Släck lyset! Ja,
Och så följer en liten pantom. Så följer en pantomim som jag kallat för Jakobs stege, eller ett lyckligt försvinnande. Så tar vi trummen så det svarar ut.